Hej och välkomna ska det vara till ett helt nytt avsnitt. Oj. Aj. På min kanal. Vad gör du? Kolla en grej bara. Det jag såg en peng. Det gör vi, ja. Det gör du, ja. Du, jag ska visa en sak. Gott folk, välkomna ska ni vara som sagt. Jag har varit i Los Angeles. Fel håll. Jag ska visa en sak. Jag har varit i Los Angeles nu i en vecka. Ja, vart går jag? Vänster. Jag kom precis hem. Jag kom hem igår faktiskt. Spelade in detta avsnittet på en lördag och detta avsnitt kommer upp imorgon på en söndag då ni får se det. Vänster. Jag ska visa vart jag bodde någonstans, i vilket hotell. Aha, det är med alltså. Det var höger där. Ja, men... ja, det är svårt att veta när man bara har sett i verkligheten, tänkte jag. Nej! Du skulle vänster där. Ja, men... Du kör för långt! Höger sa du ju. Ja. Var ska jag? Höger! Ja, just det. Och sen vänster. Mm-hmm. Ja, fast det är ett hotellet, men jag kör vänster ändå. Det som heter Arcadius här. Det är på höger sidan här, om du tittar upp. Det här. Hur går man ut? Så. Hur går man ut? Gå ut och så tittar du upp till vänster där uppe. Eller upp här. Ser det stora hotellet med tre stora runda... Ja. Där vi stuntade upp med rocket car en gång. Ja. Ja, de här hissarna som går upp och ner, du ser en som går ner där. Den stannar på utsidan. De går på utsidan. Ja, de är egentligen runda. De går på utsidan. Ja, det är en Minecraft-version. Precis. Det här hotellet bodde jag i. Det här är inte ett hotell, det är ett business center i spelet. Men i verkligheten så heter det Westin Boulevard eller någonting hotell. Och där bodde vi i en vecka i alla fall. Och det var så roligt för jag spelade GTA när updaten kom. Så testade jag lite GTA i Los Angeles, jag hade med mig datorn. Mm. Och då satt jag i det hotellet och åkte till det hotellet in-game samtidigt. Så det var så här, Inception. Såg du dig själv då? Då såg jag mig själv. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Ja. Men gott folk! Det har ju faktiskt kommit en update som ni har sett på Softies kanal, säkert. Ja, yes. Det hoppas jag. Där man kan köpa en bunker. Det ska du göra nu. Ja, jag var inne på fel ställe. Det är ju inne på Maze Bank man ska in på, Foreclosure. Precis, och sen är det de blåa duttarna. Jag åker dit där jag tror att den är någonstans. Mm. Ja, du tror att den är på vänstra sidan där. För 1,6 miljoner. Ja, eller ja, du har den i mitten också. Alltså mitten av kartan. Ganska långt ner. Vilken bunkerstyle tog du? Du tog den första, va? Nej, du tog den andra. Jag vet inte. Jag tror jag tog den första. Ja, då tar jag den. Jag tar den tredje då. Den är gul, så blir det lite olika åtminstone. Ja. Och sen, ska vi se här, personal quarters. Åh, jäklar! Vänder? Jag blir uttabbad. Jag tog skada. Okay. Ja, då kör jag på vägen istället. Ja, gör det. Please. Ja, jag kör på vägen. Får jag börja om här? Ja, nu har du glömt hur du gjorde. Ah, vad det jag gjorde nu då? Jag skulle rocketa över berget här. Nej, jag ska shooting range måste jag. Ja, för den var jättebillig. Det här kostar 845 000. 845? Ja. Jag gav 750. Ja, så kan det vara. På samma ställe? Vit eller svart? Vad för något? Shooting range. Jag tar svart. Oavsett vad man tar där så blir man hashtag racist. Jag tar vit. Eftersom du tog svart då, så tar jag vit. Så blir det lite olika. Jag tror inte jag har sett vita måltavlor. Gunlocker. Ja, det behöver den köpte jag inte, för det, ja, det för har jag redan. Ja, precis. Transportation måste man ju ha! Woohoo! Det tog jag däremot. Vilka? Du tog den första caddy, va? De små. Ja, det finns två. En som är... Ja, den lilla, ja. Ja. Den är nästan smidigast. Ja, det är ganska trångt där inne. Ja, 3 miljoner för en bunker. Ja, men då köpte den. GG. Till och med den är lite stor. Ja, jag har purchasat nu då. Purchasat! Nu har jag purchasat en bunker här. Nice. Nu ska vi gå ur från den här rackaren. Så. Där ja, nu ringer agenten här. Släpp min telefon. Du kanske vill köpa en till grej på en gång när du ändå håller på. Ja, det ska jag visa dig. Så är det. Ja. Ska jag visa dig vad jag ska köpa för någonting nu? Ja. Eller tänkte du motorcykeln eller tänkte du trucken? Lastbilen. Ja, lastbilen, okej. Ja. Jag kan köpa både och i och för sig. Mm. Vi kan köra sådana här uppdrag som gör att det blir billigare att köpa alla fordon. Mm. Jag är inte så mycket för billigt, det vet du. Billigt är bra. Det är det, ja.
Ja, vad fan är det här? Det tycker jag. Vad fan är det här? Jag kommer till på close this shit. Jaha, så. Never mind. Jag vet inte vad du gör riktigt. Vilken tog du med lastbil? Åh, oh, herregud. Ja, gissa. Ja, den andra var inte så fin. Nej. Bay. Jag lovar att vi tog olika nu. Nej, du tog den fyrkantiga. Båda är ju fyrkantiga. Ja, men den hauler är ju jättefyrkantig. Ja, jag tog den med motorhuv. Ja. Ja, den som ser ut som Optimus Prime fast helt svart, ja. Ja. Ja, just det. Living Quarters eller Command Center? Command Center. Ja, då vad är det för skillnad? Där startar man uppdrag. Och det kan man inte göra i Living Quarter? Nej, det tror jag inte. Det är ju en spawnpunkt. Det är ju så här en säng och grejer. Ja, ja, men det är inte så viktigt. Nej, det kändes inte som det. Ja, fast det finns ju olika ju. Aha! Weapon and vehicle. Oj. This is double-sized weapon bay. Weapon and vehicle. Vad heter den mer? Weapon and vehicle workshop. Den är double-sized. Ja, den måste du ha. Ja, då tar vi den. Så, upp. I will lose one, stod annars det. Kan du, annars, ja, du, den tar upp två platser. Annars kan du inte trimma fordonen och du kan inte fixa vapen. Åh, fan. Åh, jäklar vad mycket olika färger det är. Du tog svart, ja, och blå, svart och röd, va? Det gjorde jag antagligen. Ja, tar jag svart och blå. Så. 2 miljoner, då har vi handlat för 5 miljoner. Vad är det här? Vi har handlat för nästan 6 miljoner. Ja, jag har köpt ett sånt där pengarkort, ja. Ja, det är helt korrekt. Motorcykeln kostar över 3, tror jag. Ja, det gör den helt rätt. Men sen går det ju att pimpa lastbilen också. Jag köper den en gång. Det går ju att pimpa lastbilen och trimma den och grejer. Du, kan jag välja att den kommer i... Kan jag välja att motorcykeln kommer i bunkern? Nej. Ja. Lastbilen gör det automatiskt. Jag satte den i office garage 3. Ja, jag satte den också i office garage. Så. Ja, GG. Då var allting köpt här då. Ja, då får du starta en CEO eller någon... Nej, det kan du inte. Kolla där, det är i min bunker. Koppla in då. Jo, det kan du. Eller, men du kan inte komma in i din bunker. Kan inte jag bara gå rätt in här? Ja, men om du startar en sån här grej. Ja. Starta Motorcycle Club. Ja. Så. Och sen invitar du mig till det. Där är den. Jag tycker man borde få gå in på Friends och skicka. Nu har du fått den. Så. Men jag såg också att man kunde gå in på M och så kunde man gå in på Mobile Operation Center. Ja, och så precis. Och hämta den. Ja, fast den hamnar inte nära en själv. Den hamnar ganska långt bort. Ja, det är direkt obra då. Ja, det är inte så bra. Jag hoppas att jag kommer in och stay nu så att jag inte går in i min egen. Fan vad cool! Enter with nearby MC members. Så. Tryck du på det? Ja. Ja, vad bra, för att jag hade redan gått in. Du är värsta trailern här nu. Ja, just det. Han visar dig runt och grejer. Ska vi se på att är den lång? Nej, den är inte så lång. Titta på den du. Ja, då håller vi käften lite där och så kan få folket se den som inte har sett den. Not that it's ever been used for anything inappropriate. Of course it wasn't. Just routine business that needs a bunker. You know how it is, don't you? Anyway, we're just moving to somewhere else equally routine. Hey, hurry the fuck up. We have to leave. Come on, destroy anything you can't carry. Oh, anyway, if I were you, I'd make it a nice boutique hotel or some such. It'd be great as that. Microbrewery or record decks, hog roast. It's perfect. Yeah. Excuse me. Hello? Yes, we're almost done. No, we've destroyed everything, more or less. Up. What are you talking about? Do it, but don't do it. What are you, a fucking fortune cookie? I will call you back. So, listen. How would you like to make some money? Good money, you know? There's no money in hog roast, but there is in this work. Hey, stop destroying things. Some of you are staying. Let's go for a little ride, shall we? It's really lovely to meet you. As you can see, we got ample room for parking. Here's the mobile operations center you bought on Warstock. Got it? Anyway, we're on a strict schedule.
And this is your shooting range for target practice, team bonding. I can't hear myself think. Hey! Hey! Hey, leave the range up when you're done. They're keeping the equipment. You get the point. Ah, missed our exit. Just give me a sec. Should have just reversed. Not gonna miss these corridors. Okay, here we go. Here we are, the heart of the place. Research and manufacturing. You wanna make real money? Dirty little secret for you. It's in ARMS. Log into the network, request a resupply, and bring the hardware back here. The eggheads will take it apart. Cook up new, exciting ways of terminating people. Or just get them to copy existing designs. Then, you sell your weaponry to state-sanctioned actors on the global stage, make a tidy profit, and do the country proud. I got medals for this, I promise you. Come look at this. Hustle, people! We need this out of here 5 minutes ago! You run a good operation, you fill the whole place up. Enough arms to affect regime change in 2/3 of the world's democracies, according to the stats. How does that sound? Fantastic is how it sounds. Ugh, Jesus. Gotta get out of here. We're bombing someone tomorrow. I don't know what I mean. Doesn't matter. It's been wonderful. Remember, we never met. You never saw me. I don't know you, and anything you think I said, I didn't say, and you were delusional. Remember that. I'll be in touch. You're a hero! Ja, alltså den här var ju inte jättekort. Den var typ 3 minuter lång. Hoppas ni tyckte den var bra. Den var det roligt. Jag tyckte den var lite rolig. Det var... Han sa så här. Do it, destroy it, but don't destroy it. What the fuck are you? What the fuck are you? A fortune cookie? Tyckte jag var jävligt roligt i alla fall. Men i alla fall, vart är vi någonstans? Vad ska vi göra? Här, ja. Till vänster har du din dator där du liksom drar igång. Jo, du kan gå in i datorn där. Till vänster, du menar höger eller? Ja, nej, vänster, upp där. Bakom räcket. Jaha. Nej, ja, där ja. Kan jag hoppa? Fast, här? Nej, ja, det här är trappan. Här är trappan. Nej, jaha. Nej. Var det två? Jo, här är en trapp också. Jaha. Men gå upp då! Just det, så. Där i hörnet. Och vad liten dator! Ja, den är så liten! Fast så här, det kan jag inte göra. Alltså värsta... Vi sitter ju i closed session. Kan du inte? Nej. Oh my god. Oj, det är där man uppgraderar. Hola! Bunkern. Ja, med security och fler anställda och what? Allt det där så det går fortare här. You can choose to promote a prospect to one of the following roles. Vice President, Road Captain, Sergeant at Arms eller Enforcer. Ja, vi går ut till ser ju den ner till höger. Ja, Stock Research Supplies. Value 0. Ja. Nice. Om man har fullt på stock, ja. Och säljer det, har jag hört, enligt rykte, att man ska få 1,5 miljoner. Men vad fan? Ska jag få sätta mig på bilen eller? Vilket är rätt mycket. Så. Ja, det är rätt mycket. Om man jämför med motorcykelklubbens grejer som är typ 400 000. Starkt svensk kaffe, fy fan vad gött. Jag har druckit amerikansk kaffe nu i en vecka. Oj, oj, oj. Det går inte så fort, det här är full gas. Mm. Men... det är för att hinna med. För hinna och hinna se. Hinna med svängarna, ja. Oh, det är massa bilar här ju. Ja. Coolt. Här. Ja. Om du går till den här gubben här. Ja. Här. Där kan du pimpa lastbilen och släpet. Fan vad hård han är. Det är han faktiskt. Customize cab. Lite norsk. Är det en sån customize cab här ja. Jag drar på allting som går att dra på den här rackaren. Horn. Det tycker jag. Ser du släpet där du håller på nu? Ja. Ser du framkant på släpet? Ja. Ser du vad som är där? Framkant. Ja, jag är faktiskt längst upp där. Det är någon sorts här. Machine gun. Det är en kanon. Oj, herregud. Ja. Det är nice. Inte ens en machine gun. Coolt.
Det går att researcha fram så du får två sådana bak också. Det gör och det. Sen kan du sitta tre spelare i släpet och skjuta när man kör. Suspension på det där är kanske inte så bra ifall man vill ut offroad. Ja, jag sänkte det. Gör det? Ja. Jag ser ju när du gör det. Ja, det är rätt mycket faktiskt. Ja, det är faktiskt det. Jag skiter i det. Jag sänker inte den. Tänker att jag ska ut och köra offroad, va, så. Ja, nej, precis. Då blir jag ju galen. Du vet ju hur jag är. Ja, du är galen. Det är du. Oh, ja. Krom. Nej, jag ska inte bli krom. Jag vill ju ha den svart. Jag är lite sån. Ja, du tycker om det. Den är så cool typ. Ja, jag tycker det. Wheels då? Ska du ta den så här gul eller färgglad och så? Nej. Det går inte att köra så mycket på tires, okej. Okay. Nej, det gjorde det faktiskt inte. Jag hade gärna kört high-end eller någonting. Livery på trailern, någon. Okej. Okay. Ja, man låser upp det tror jag. Weapon ska jag köpa, den också. Den måste låsa upp tyvärr. Ja, det måste du researcha. Ja. Ja, så färdig. Men det finns ju... släpet kan du också måla om. Nej, någon stod det. Nej, men färg. Gjorde du det? Ja. Are you sure? I am sure. Varför, jag gjorde det. Varför vill han inte... Så det lär väl du också kunna. Det finns secondary color också. Trailer. Respray. Ja, det gjorde du fan av mig. Hej då. Ja. Ja. Fast jag vill ju inte, så att... Och inte secondary heller. Vad? Blir det bra, menar du? Ja, tycker jag. Ah. Fan, man kan ju göra den här värsta röd och blå ju. Ja, det finns det fler som har gjort. Lite Optimus Prime-styrk liksom. Ja. Ja, det måste testa. Så där ser min ut. Det gör den, ja. Ja. Oväntat. Jag måste testa blå här. Om jag hittar blå. Det är ju väldigt dåligt ljus här inne med. Där har vi blå. Där var den blå. Där har vi blå. Där har vi en Optimus. Fuck! Nu måste jag ta... Måste du göra det på den andra med? Ja. Shit, storm. Break loose. Så är det. Nu! Det finns bara primary här ju. Vi kan ju det där med Optimus Prime. Ja, vi gör ju det. Ja. Kom ju faktiskt ut idag på Fig Whip. Gjorde du det? Ja. Okej. Ja, den får bli blå-röd då. Okej, GG. Så, nu är jag klar. Färdig. Tog du custom skylt också på släppet? Ja. Den skylten funkar inte när man är här inne. Jag köpte den typ tre gånger. Jag bara, fan funkar det inte för? Varför? Men sen när jag körde ut den, då fick jag skylten. Jag kommer inte. Nu kommer du inte? Jag kommer inte ur. What? Jag kommer inte ur. Så, menyn. Nu kommer jag ur menyn. Herregud. Jaha. What the fuck is happening? Ja. Kom här. Kom, gå in this. Kom, gå in this. Gå in där. Vart? Här. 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 Plupp. Enter with nearby. Så. Ja. Nej, nu. Kom du in? Ja. Ja. Herregud. Jag tror det. Det buggar friskt, kan jag meddela. Är du inne? Ja. Ja. Ja, där var du. Ja. Hej, ja. Hej, hej. Hej. Vart fan har du den? Jo, där. Här. Tror jag. Du uppgraderar dina vapen. Jag tror det är där. Terminal här. Nu ska jag säga. Go to weapon workshop to purchase and upgrade a selection of weapons. Mm. Och sen låser upp massa grejer till den när du researchar. Aha. Ja. Box Magazine, varför har jag inte det till den där rackaren? Den där köper vi. Boop, så. Tryck du längst upp på upgrade? Nej, jag har inte gjort det än. Ska jag göra det? Good. Ja, det är jättedyrt. Oh, 107 000. Alltså var det inte mer? Så, jag köpte den. Jag gav 220. Fy fan, nu kan jag... Wow. Nu... Wow. Det finns ascoola färger. Trace rounds! Mm, är, om du köper den så kan du inte ha extended mag. Oh fuck, det köpte jag båda. Ja, det gjorde jag med två gånger. Okej, okay, Det bara, oj då. Det var massor med pengar. Oh, grip! Alltså shit, vilka... Flashlight? Scope. Ja, oh, man kan så köpa det kom olika ju egentligen scopes. Inte nya vapen, men man kunde uppgradera dem istället.
Fan gör du? Spöjer. Fan gör du? Spöjer du? Suppressor tar vi på den här rackaren. Vad har du pillat på? En carbine rifle MK2. Ja, ah, sån liten rackare. Nej, men du! Det blir cool. Det blir svinkool, jag kan inte... Det är jättedyra delar till den. Ja. Ja, det är det faktiskt. Tints. Och jäklar, vad mycket olika färger. Och jäklar! Red contrast, den blir svart och röd. Jag körde tinten längst ner. Yellow contrast, orange contrast. Åh, fy fan, vad coola vad tints det är här. Ja, det är det. De är asfrämmande. Ay, shit! Bold green features. En lite emerald. Jäklar, metallic purple lime då. Jag är helt exalterad här. Purple and lime. Det finns ju liveries till dem också, men de måste också låsa upp. Ja. Metallic white and aqua. Den var fan cool också. Red and yellow. Ja, det var den du hade. Mm. Red and yellow, red and yellow, red and yellow. Jag tyckte den var frän. Alltså, här kan man ju hålla på en hel dag. Ja, pimpa vapenvideo. Purple and lime, den tar jag. Åh, fy fan vad dyr den var. De är jättedyra. Vad är revert? Det gör om allting, eller? Ja. Det går tillbaka till original igen, okay. Utan MK2. Let's not do it then. Jag vet inte om man får tillbaka pengar. Det kan jag aldrig tänka mig. Jag kan bara... Så funkar inte Rockstar. Trace rounds, jag kan bara ha 330. Ja. Jaha. Coolt. Köpte du det, Trace Rounds? Ja. Har du det aktiverat nu? Ja. Alltså? Det vill jag se hur det ser ut. Kan du få göra om du vill? Kan du få göra? Då går vi ut och kollar på den en gång. Nej, vänta. Det finns en till dörr här. Gå in här. Oh yeah! Här. Oj, exit. Har du en dator. Ja. Där startar uppdragen. Okej. Okay. Ja. De här uppdragen man gör för att få billigare fordon. Ah! De här stolarna sitter du i för att sköta kanonerna. Det där är framkanonen och de här två är bakkanonerna. Herregud. Det är så jäkla häftigt. Om du hoppar ut. Om du ut ur dörren där. Ja, kan man gå ur den här dörren? Oj, nu sitter fast i tålen. Kan man gå ur den här exitdörren? Ja. Exit trailer. Ja. Så. Och sen hoppar du in i lastbilen och sen kör du ut den. Ja, kan jag. Ja, tycker jag. Ska du få testa? Då ska vi se om jag kan stå kvar här inne. Varför kan jag inte hoppa? Jo, det kunde jag faktiskt. Ja, det hade varit coolt. Och så bara gasar man rätt fram, eller? Ja. Men det här är ju lite konstigt att de har gjort så här. Jag kommer aldrig kunna komma in med lastbilen där. Nej. Nej. Är du kvar där inne? Ja, den rör sig här inne. Alltså, den här är ju skitstor! Den är jättestor. Är du inne nu? Ja. Eller är du ute, menar jag? Ja. Och du kör, eller? Ja. Okej, då ska du få... Då ska du få se en sak här, då. Kan man stå... Åh, fy fan. Åh, nice. Softis! Håll inte på att skjuta. Du skakar på skärmen. Det här inne skakar ingenting. Alltså, det kommer inga poliser när du skjuter. Ja, du får inga poliser efter dig, tror jag inte. För att nu fick jag dem. Ja, fan, fick jag. För när jag körde sist, då fick de i släpet poliser efter sig, men inte jag. Jag måste ringa. Ja, om du kan sluta och skjuta. Ja, just det. Just det. Sluta skjuta också. Just det. GG. Två poliser efter mig. Två skärmar. Jajamän. Så sådär. Så kan vi byta plats. Fy fan vad stor den är! Står du still lite? Vänta. Så, jag vet inte vad som händer annars om jag trycker hoppar ut här när du kör. Nej. Jag var typ utteleporterad. Hoppa in i släpet. Den är ju... Jag får bara kolla runt lite här. Den är ju helt asstor. Oj, vad gör jag? Ja, den är fruktansvärt stor. Det var nära. Nära skjuter ingen har du. Och du trimmar den här med turbo och liksom växellåda och allt sånt. Du! Ja. Ta den ensamma stolen. För du har inga bakkanoner än. Den ensamma stolen. Nej, men. Jag ser ju inte vilken knapp man ska trycka på. För att det är... E. Och sen när du har satt dig så är det enter.
För längst upp till vänster har jag min inspelnings... en ruta där man inspelar. Den är rätt över alltihop. Nu då? Enter jag. Åh, jäklar! Ja. Ah, jag ser ju inte när du kör när jag står här inne, vet du. Nej, men har du, är du inte jo, när jag sitter i den så ser jag. Men när man står still så vet man inte om du kör eller inte. Nej, ja, det skakar lite grann, gör det. Kör bort till... så jag kan hämta motorcykeln och pimpa den. Jag har ju köpt motorcykeln, ja, vet du. Ja, just det. Fan, hur många miljoner har jag wastat detta avsnittet? Vet inte. Inte wastat 8. Kanske, men... Nej, det har du inte. Nej, jag hade 14 eller 10 där förut. Jag hade 8 totalt, va? Sa jag till dig förut. Du hade väl 16? Nej, lite oklart. Men jag har nog dratt dig iväg 8-9 miljoner i alla fall. Man kan köra det här släpet med andra lastbilar. Alltså, kan man hugga av släpet då? Ja, jag kan ställa av det. Vad händer ifall jag går ur i farten? Jag tror du bara blir utpluppad. Gick du? Ja, jag blev utpluppad. Kom tillbaks på mitt släp! Softies! Så den här lastbilen du har med en stor tratt i näsan, ja, kan du köra med. Åh fan. Ja, den har ju inte jag. Nu håller du på att köra över massa folk här. Så där kan jag. Nej, men Softies, vad gör du? Jag måste släppa den. Ska vi se, ska beställa. Ja, beställ motorcykeln hit, vet jag. Vi ska se vart jag satte den du någonstans. Du kan köra in den här och pimpa så åker jag runt. Ska vi se här. Var det garage 3 jag satte den i? Ja. Den heter Oppressor. This garage is empty. Ja, då var det inte den då. Vad heter den, sa du? Oppressor. Ser du den inte? Nej. Och du har köpt den? Ja. Ja, vi får åka dit och kolla efter den helt enkelt. Ja. Så. Då åker vi dit. Men då måste jag ju vända. Nu är det så att Softies tyckte att jag skulle skjuta lite när jag satt i kanonen. Han blev lite besviken för att jag inte sköt, så att... Ja. Nu måste jag gå in och skjuta lite. Stunt jump completed! Ja, men är du ute och kör nu? Ja. Ja, men Softies. Jag körde stunt jump med lastbilen. Han nailade. Det gjorde du. Nu fick inte jag hämta mig. Nu fick inte jag hämta... Och här kommer lastbil! Ser du vad lite det skakar och vad lite det dundrar där inne? Det hörs typ inte. Och jäklar vad bilarna bara flyger här. Och den där är stark. Du vet såna här bepansrade skåpbilar som ploppar upp i vissa missions och så ibland. Och när man har väldigt mycket stjärnor efter sig. Ja, en sån spränger man på ett skott med den här. Ja, nice. Det är en polisbil. Jag tar. Det är typ 3-4 med RPG. Kan jag spränga mig själv? Nej. Det kan jag inte göra. Nej. Det här släpet är jättetåligt. Det är så här typ 20 sticky bombs. Ja, vad bra. Fan, att blir man ju kommer man vill spränga hela tiden. Ja, det är lastbilen som inte är lika tålig. Jaha. Men släpet är supertåligt. Finns det K-pist i den här också? Nej, men det finns två likadana sådana där kanoner du skjuter nu, fast bak. Vem fan behöver K-pist? Ha? Den där skjuter väldigt fort, gör den. Där var en som satt på motorcykeln. Stackar. Ja, den här är riktig jäkla mörsa maskin. Ja, man kan ju bara skjuta framåt i och för sig. Det var inte så konstigt heller, kanske. Ja, men som sagt, du kan ju uppgradera så du kan skjuta bakåt med. Just det. Fast då måste du ha... två pers till som sitter och sköter de två kanonerna. Ja, det kan man väl lätt fixa. Jo, ja. Det kan man. Ska vi se om vi kan hitta min... Ja, nu är vi vid garaget. Då får du ringa Lester. Ja, just det. Det skulle jag göra också. Jag får ta... Åh, nej. Jag kan inte sikta till hållet. Oj. Vart polisbilen som jag såg här? Så, skynda dig på nu ut. Innan jag får polisen efter mig igen, för jag står emot en polisbil. Det gör det, ja. Ja, jag nu hoppar ut. Fort som fasen här. Så. Vänta. Men han tar ju sån jäkla tid på sig. Ur! Ja, jag hoppar ur lastbilen för den står emot en polisbil. Aha. Så nuddar den så. Okay. Får man dem efter sig igen. Så där, ja. Kommer du ut? Ja då, ut. Ja, gött. Så, ska vi gå in och se ifall vi hittar den här motorcykeln då?
Ja, gör det du. Jag kommer ju inte in. Just det, vad gör den där polisen? Han bara står och kikar. Ja, han står och kikar på oss. Han bara, vad är det här för bil? Den var cool. Ja, typ. Jag tror inte jag kan få det med, eller kan jag? Vänta då. Garage 3 tror jag det var. Enter with nearby organization members. Oh, has invited you. Ja, visst. Då. Jag inviterade dig. Jag fick inte tacka ja ens. Nej, du bara, du blir insliten. Ja, jag kollar där uppe då. Do it. Nej, det är tomt. Är det så? Ja, du sa 3, men du kanske tog något annat. Nej. Ja, vänta, det är en till. Ja. Jag står det inte heller. Köpte jag den inte? Du kan pausa och kolla i videon. Ja, vi tar lite paus här för jag spolar tillbaka och kolla. Så där som gott folk, då har vi fått motorcykeln här. Det var faktiskt så här att jag var inne och skulle köpa motorcykeln och sen tabbade jag ur innan det stod sold. Så det stod not sold och därför fick jag inte köpa den. Nu har jag köpt den i alla fall. GG. Nice. Den är, fy fan vad ful den är. Den är ruggigt ful. Varför är den så ful? Jag vet inte. Nu ska jag berätta en grej här. Ja. Direkt. Åh, herregud. För att du ska slippa vad jag fick stå ut med. Oj! Ja, den dog. Med X på tangentbordet eller A på handkontrollen fäller ut vingarna. Jaha, det var därför jag inte kunde flyga. Och du kan pimpa den i lastbilen. Fan, nu säger jag det direkt. Jag dog. Ja. Jag åkte ifrån lastbilen också, by the way. Ja, det gör inte så mycket. Står lastbilen kvar? Ja, okej. Okay. Ja. Vad konstigt att jag dog. Jag trodde inte jag skulle dö därifrån. Ah, ja. Jag jag måste visa dig en grej. Är du uppe på? Jag kommer till Jag är precis jämte här. Vänta. Okej, okay, jag åker upp här då. Jag ser dig inte. Här där uppe. Är det var du. Kom här. Ställ dig framför mig. Ja. Ja, alltså framför. Nej, inte sjuk. Där, stopp. Där. Nej, jag ska visa bara. Kolla här. Men sluta! Sluta med det där! Det är så jävla dumt i den där. Åh, herregud. Och bam! Oj! Oh, det här är allt som jag någonsin har velat ha! Ja, visst är det. Oh, så det jävla är så roligt. Coolt! Prova i väret, vet jag. Sluta! Hur gör man det? Triggern, eller den där axelknappen till vänster. Vad heter den? RLB. Där ja. Ja. Och sen kan du uppgradera till... Raketer, ja. Nice. Ja. Dra inte hit polisen nu det första du gör. Nej. Ska jag bara åka in med den här då, eller? Ja, tryck höger pilen. På styrkorset. Vad gör du? Jag försökte trycka på högerpilen när jag stod på den blå. Det gick inte. Nej, men åk bak där. Och sen högerpilen. Det går inte. Du kanske måste stå med näsan emot. Vänta. Så. Så det funkar det. Ja. Vad kan jag köpa här med den här då? Oj då. Trimma den och så. Allt. Ja. Vi tar och... Vet du vad, gott folk? Vi tar och gör detta imorgon. Ja, det tycker jag. För då har du tid att leka med den också. Vi gör så här. Vi tar och pimpar den här motorcykeln imorgon. Och stuntar runt och leker lite med den imorgon i morgondagens avsnitt. Så ses vi helt enkelt då. Glöm nu inte att lämna en fet tumme upp om ni tyckte om det här avsnittet. Glöm inte att kommentera och prenumerera. Genom att trycka på våra små ikoner upp till vänster och höger. Och nej, jag vet. Man prenumererar inte automatiskt. Man måste trycka på den. Man måste bara trycka på prenumerera igen. Och sen, ja... Så prenumerera på kanalen. Så syns vi imorgon. Jajamän! Ha det bra! Hej då!